Okej, är du med? Okej, nu kommer det. Ja. Ja. Igen då. Så. Hur va? Hej. Jag tar lite kaffe så... Kaffe? Ja, okej. Är det någon som vill ha kaffe? Kaffe alltså? Jag dricker inte kaffe. Eller vi har en kopp över. Ja, jättefint. Vill du ha mjölk? Ingen mjölk. Du kan ta den. Du tar den. Ja, det Vi är räddade nu. Annars måste jag dricka kaffe själv. Annars ska du ha kaffe? Nej, Jag kan inte kaffe. Alltså jag fattar inte hur det liksom funkar. Eller jag känner att jag skulle aldrig ta mig för kaffe. Men det är ju för högt. Nej, det är inte, det skulle inte gå. Och att bara det, alltså det är ju ganska viktigt för den sociala För gemenskap. gemenskapen. Jag fattar liksom aldrig det här. Varför när man ska lära sig dricka kaffe. Varför ska jag tvinga mig själv att dricka något som är jätteäckligt och som jag vet jag blir beroende av? Det kommer man ju över sen är det helt fantastiskt. Det är grymt. Alltså, men ni säger själva att ni som det här var liksom, kalla det här. Men alltså det är helt okej. Jag känner Alltså, mig jag är helt okej med folk som inte gillar. Alltså du får vara med. Ja, du respekterar dig ändå. Som en människa. Jag känner jättemånga som dricker det. Det jag tycker om. Var det någon som fick kaffe? Du kan få sista kakan. Nej tack, Ja, men du tar ju inte kaffe. nej men det är så svårt att äta precis, eller till och med under föreställningen. Fel. Men ta den, du Ja, skrev det. nej, det är bra. Men ta den. Nej, Ta den. men jag vill inte ha. Jag tar den då. Du ska också dansa. Okej, kan vi gå vidare nu? Ja. Jag tänker teambildning. Vad är det nytt av? Men det är en utmaning. Okej, där. Ja. Kom då. Kom med. Ja, så. Pappa. Ja. Men det känns bra för mig. Okej, vi kan göra så att du, om du testar att luta dig fram så håller vi dig. Ja.
Inget bra med handen. Det känns rätt bra. Ja. Vi kan testa det så här. Om du liksom går mellan oss här. Ja. Om du vänder dig. Du kommer aldrig gå. Jo, Tror det du? kommer gå. Kommer gå. Ja, Lite tio. ja, Ja, ni är liksom runt varandra så inte ni är till den. Eller hur? Ja, men det känner vi ganska stabilt. Oj, vad ska du? Jaha. Nu då? Ja, men om vi alla tre liksom lutar oss bakåt samtidigt. Ja, utåt. Utåt, ja. Lotta. Ja. Känner igen varandra? Ja. Ja, lite mer. Anna, lite mer. Ja. Ja. Oj. Så kan det gå. Ryckar. Nej, alltså det här är inte... Det är inte jag. Nej, det är inte helt...
Men inte riktigt så som det var tänkt från allra första början. Är ni med? Ja. Jo, det var så att vi hittade en dikt när vi började jobba med föreställningen som vi tyckte passade bra in i föreställningen av olika skäl. Den hette Mitt land. Vi höll på ganska länge, jobbade, gestaltade den på så här konstnärligt intressant sätt. Men det blev inte så bra. Men vi har med den ändå. För att vi tänker att den har ändå liksom växt ihop med oss. Och sen kommer vi prata om dikten i slutet på föreställningen. Det är jättekonstigt att vi tar bort den. Det är viktigt för temat. Ni kan tycka att det här blir som en inblick i den konstnärliga verktygslådan. Eller så kan ni tänka att det är som ett matlagningsprogram fast med teater och dans istället. Den här dikten då är skriven av en man som heter Alf Robertson och gavs ut 1981 på ett album där det då var titelspår som du sa förut, som heter Mitt land, på ett album och dikten. Och dikten är uppdelad som i 2 delar. Den första delen är en lång lista på olika platser, saker och personer. Och då är det gubbar, de här personerna. Som liksom allt tycker är svenska. Sen på slutet kommer en mer personlig reflektion över hans förhållande till Sverige. Jag tycker att det är intressant för den här dikten så börjar alla strofer meningar. Alltså, men jag är en kran i Göteborgs frihamn i Vismål. Jag är. Och då tolkar jag det som att det är Sverige som berättar om sig själv i dikten. Och det är ju liksom lite problematiskt. För att om jag skulle skriva den här dikten idag så skulle jag göra en annan lista. Och om någon annan med en helt annan bakgrund skulle de göra en annan lista. Så det förändras hela tiden. Vissa saker finns inte längre. Nej. Eller man vet inte vad det är. Det är många saker och personer och saker som jag inte känner igen. Men det känns som att när Alf skrev den här så har han tagit en turistbroschyr och tittat på bilderna och så har han skrivit dikten efter liksom, idén att sälja Sverige. Och så har han kryddat med lite mer realistiska vardagsgrejer också. Och han vill väcka fosterlandskärlek hos mig när jag läser den och det lyckas han inte med. Jag tycker det är Men det är en strof där i början som är jag är busstationen på torget i Söderhamn. Så jag blir ju Hälsingland och jag kommer där. Så jag vet vilket torg det här är. Och det är inte något märkvärdigt torg så, men ändå när vi läste den första gången så blev det ändå så här jag tänkte, det är ju det torget. Så det är som att han väckte en fosterlandskärlek hos mig. Ja, vi är olika. Men i alla fall, vi tänkte visa lite hur vi har jobbat med den här dikten. Till exempel så har vi provat att liksom modernisera den. I ett svagt ögonblick provar vi att rappa lite. Lite cool. Det slipper ni. Det är ganska dåligt. Kan du börja bara så att ni fattar lite vad vi snackar om? Ja. Om du bara läser lite smakligt. Ja, första versen kan jag läsa. Då kan ni tänka på platser, saker och gubbar. Och kanske på rim. Ja. Jag är en kran i Göteborgs frihamn en disig morgon. Och jag är en kyrkbåt vid Siljans strand. Jag är figuren Rosenborg i flottans Karlskrona. Och jag är Bohusläns karga stenar och sand. Som ni hör så är det liksom ganska storslaget och vi ville då hitta olika sätt för att man ska kunna relatera till det här. Och då jobbar vi med ögonkontakt. Och då gör vi det nu, att vi väljer en person i publiken och så läser vi dikten till den personen. Så ser vi vad som händer. Jag är midnattssolens mäktiga sken. Jag är faktiskt från Ellos i Borås. Jag är violen från bokhandeln i Flen. Jag är stämpelburet. Ja, alltså det är fortfarande ganska stilt. Jag tänker så här, om jag har med rummet, till exempel om jag står här bak och säger jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Du kan testa att stå här då. Ja. Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett.
Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin. Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Jag är eftermiddagens Aftonbladet Expressen. Jag är kvällens Aktuellt i TV1. Jag är den väldiga pub- och NK-stressen. Jag är mera Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Okej, tänk er att det här rummet är fyllt med sirap. Tjock, trögflytande sirap. När ni rör i det här rummet så går det långsamt och det är Aftonbladet och Expressen. Eftermiddags. jobbar lite med det fysiska gestalten. Vi tar ett sak. Så då kan man tänka att man får med diktens innehåll. Talen 16. Era lemmar är jättelånga och mjuka. Som Riddarfjärdens klarblå vatten. I Göteborgs fyra. Bohuslänsk härjesten och sand. och så förvandlas ni till fåglar. Stora fåglar. Midsommarstången. Riddarfjärdens klarblå vatten. Adventsstjärnans blekröda. Oj. Här så använder vi oss, som ni kan se så använder vi oss vibrationer. Och då kan man förhålla sig mycket friare till texten. Liksom bara kasta ur det som kommer till en. NK-stressen. Kram! Se hur händer de här orden en och en. Ja! Karpal. Ja! SVT. Aftonbladet. SVT. Aktuellt. Jag vet. Okej, ni får gissa så här. Sommarhagen svänger en trädgård. Ja! Men det Det här är här. min favorit. Dans. Nej, lördagskvällsdansen i Holmos Folkets hus. Sten. Nej. Paket från Ellos i Borås. Ja! Italien på Frihamnen visar. Kvällens Aktuellt. Inte rätt. Okej. Det är ju ganska roligt för oss. Men jag tänker att vi går vidare till allvaret i det här. Ja. Det finns en metod, ett verktyg som kallas visualisering. Och det handlar om att gå in i sig själv och liksom ha en inre bild när man läser texten för att det ska få känsla för liv i texten. Och jag kommer visa visualisering här. Så först så läser jag dikten vanligt. Och sen kommer jag gå in och tänka på ett barndomsminne. Och så läser jag texten igen. Så ser vi vad som händer. Jag är midnattssolens mäktiga sken och jag ett paket från Ellos Borås. Eller?
Jag minns solens släcka sken och jag är ett paket från Ellos Borås. Jag tycker verkligen det är Kan det, om du sätter det, då tänker jag att vi fortsätter. Och när vi har liksom försökt komma ännu djupare in i texten så har vi också jobbat med närhet. Just det. Då vill jag att ni Då läser jag från slutet av texten där allt blir lite mer resonerande och problematiserande kanske. För de milsvida skogarna och alla älvarna och sjöarna och människorna, de är en del av mig själv. Och människorna som bor här, de tror jag på i en värld som ibland inte riktigt vet vad den vill. Men jag är glad över att jag får leva och att jag får bo i Sverige. Alltså, det är på slutet är ändå inte fint. Jag är glad att jag får leva och att jag får bo i Sverige. Jag är glad att jag får leva. Jag är glad att Jag är glad att jag får leva och bo i Sverige. Och här så använder vi oss av betoningar för att lyfta fram olika betydelser. Att jag får leva och att jag får bo i Sverige. Jag är glad att jag får leva. Att jag får bo Jag är glad i Sverige. att jag får leva och bo i Sverige. Ja. Det blir väldigt effektfullt. Ja, det är väldigt effektfullt. Effektfullt. Det är väldigt effektfullt. Ja, väldigt. Ja. Nej, så. Det var det. Ja. Jag tycker, nu kör vi. Ja. Det är så här. Är ni med? Nästa. Isa. Jag ska inte starta. Anna. Anna. Kan vi inte göra det? Okej. Ja. Ja. Klara. Färdiga. Gå! Det ser bra ut, Anna. Det ser jättebra ut det där. Kom igen. Öka ännu lite mer. Kom igen, Anna. Kom igen. Snabbare kurvor också. Kom igen. Heja Sverige. Frisktumar. Det är det som Susen gör. Heja. Och så kom igen. En. Hurra! Kom igen, Hanna!
är det? Svenska kulturen. Ja! Tradition och bruk. Så ska det vara. Jag ska visa hur man äter en traditionell surströmmingsmiddag. Då är det en panna och yta. Ja. Här har jag ställt fram en macka. Vi ser att det är en macka. Ja. Nej. Det är en surströmming. Är det någon som har ätit surströmming någon gång? Ja. Ja, massa. Tyckte du att det var... Ja, du. Ja. Nej. Nej. Jag tyckte att det var... Ja. Du tycker? Ja. Flera. Men vi äter ju inte surströmming för att det är gott. Utan för att det är en fin gammal tradition. Men det är viktigt att man gör på rätt sätt. Och det är ju därför jag ska göra det här idag. Allra först tillbehör. Tomat. Crème, lök. Lök kan man ha riktigt mycket av. Smör, svenskt smör. Äkta svenskt smör. Potatis, mandelpotatis. Vanlig potatis är säkert. Ja. Vidare. Det som ni ser här, det är en slags specialröra. Det är lite allt möjligt i den. Så har man blandat så här. Det är väl för de som tycker om det. Det ska man egentligen inte ha. Det var det som jag sa förut. Tomat och kött och så. Det är jättebra. Då tycker jag att vi kör igång. Ja. Nej, kom det. Nej. Vi tar lite mer smör. Ja. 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 Och mer smör.
Kära medborgare. Vid högtidliga tillfällen som det här talar vi gärna om samhället, så som det är för oss alla gemensamma hemmet, medborgarhemmet, folkhemmet. Det goda hemmet känner inte till några privilegierade, inga tillbakasatta, inga kelgrisar och inga styvbarn. Där ser inte den ena ner på den andra. Där försöker ingen skaffa sig fördel på någon annans bekostnad. I det goda hemmet råder likhet, omtanke. Det finns en tydlig likhet mellan Hamburg och Bodapolskan. Men det är viktigt att göra skillnad på dem också. Hamburg kommer från Hälsingland, Bodapolskan från Boda i Dalarna. Så Hamburg har härliga tunga äpplen och Bodapolskan. Vad gör du nu? Likhet mellan Hamburg och Bodapolskan. Jag håller i mitt tal. Ja. Som du ser. Ja, just det. Kan vi ta det sen? Jag fortsätter. Olikheterna som jag ser omkring mig är stundom skriande. Medan somliga lever i överflöd. Alltså det finns verkligen överflöd av Hamburg och Hälsingland. Både spelmän finns det och så finns det massor med låtar också. Bigers polska och Borgarlåten. Lisa. Ja, ursäkta. Det gör det inte igen då. Nej. Ja, jag fortsätter. Den stora uppgiften som jag ser det för en ärlig demokratisk politik är att göra vårt land till medborgarhemmet. Med tryggad existens för de som bor där med allas samverkan. Skulle inte vi prata om dikten nu? Vi presenterade dikten i förra föreställningen. Nu är det snart färdiga. Och innan dess skulle vi liksom hinna koppla ihop dikten med svenskhet och kulturarv och återreproduktioner. Men jag tänkte att vi behöver liksom närma oss slutet för föreställningen, så vi behöver fika lite med ett tal. Men här ska vi hinna med dikten då. Men i dikten så finns ju det här Hälsinglands trollska susande skog. Alltså Hamburg gestaltar ju det här helt perfekt. Alltså, det finns liksom inbyggt i Hamburg. När jag hörde efteråt att Hälsinglands trollska susande skog så tänker jag på den skogsbrukspolitik vi för i Sverige idag. Det är jättestora kalhyggen och att all skog är produktionsskog och planterad. Är den särskilt trollskog? Men okej. Kan vi ta det bara efter talet? För det blir konstigt om ni ska avbryta. Hinner vi det? Ja. Jag fortsätter. Jag pratar om folkhemmet. För egen del ansluter jag mig gärna till tanken att majoriteten ska akta sig mycket noga för
för att handla utan hänsyn till de som befinner sig i minoritet. Anna. Varför måste du bestämma det? Jag bestämmer väl inte. Men nu var det som att du hade bestämt att du skulle ha ett lite längre. Ja. Men alltså, det är ju så. Grupper, eller hur? Alla kan ju inte bestämma hela tiden. Men nu har alla bestämt. Ja. Jag trodde att vi tre liksom bestämde tillsammans. Men jag tänker att i den här gruppen så är det jag som liksom blir den informella ledaren lite, för att jag brukar ta lite mer ansvar och organisera och styra upp saker. Att det var liksom, jag trodde att det var så här. Ja, men nu så kanske det kanske är bättre på att styra upp saker. Men just nu beter vi inte som en informell ledare, utan snarare som någon slags diktator som säger åt oss på att vi inte får vara med. Just nu är det din föreställning, inte våran. Jag visste inte att ni kände så. Men vi släpper inte fråga. Jag går och sätter mig här. Vi gör ju slutet tillsammans. Men, så, dikten. Det finns en rad som jag tycker är jättekonstig, som jag funderat mycket på. Och den lyder så här. Jag är mer av Värmland än en värmlänning någonsin har sett. Jättemånga frågor dyker upp. Först, så bara, hur kan man få mer Värmland? Bara det är en konstig, liksom, mer eller mindre Värmland. Värmland är ju liksom Värmland, ett geografiskt område. Sen måste man ju definiera vad en värmlänning. Är det alla som är födda i Jag tänker på Värmland? Kalle Julen, han kom från Karlstad i Värmland. Han var ju jäkel på handboll. Han spelade Horgalotten och massa andra sådana här. Exakt. Värmland. Då måste man Men, född i Värmland. den går så här. Vuxen i Värmland måste man prata värmländska och man var tredje Om vi gör generationen. det, får Och jag den känna ska aldrig ansvar lämna på Värmland. han som jag spelade förut. Han Men Isak! Nej! Jag vill se. Nej! Isak! Nu ser vi hur det blir när alla ska bestämma hela tiden. Jag föreslår ödmjukt att vi går tillbaka till våra gruppövningar och jobbar lite på gemenskapen. Gruppen. Nu blir det inte så dåligt. Så vi kan göra den här övningen. När jag börjar och så faller jag. Och så tar ni emot mig så visar jag att jag litar på er. Det är jättebra övning. Ja. Så kom. Och... Ja men kom nu då, alltså hoppa när som helst. Ja, det är bara att hoppa. Om du hoppar kan vi fortsätta sen. Hoppa. Tänker ni inte komma? Hoppa. Men är ni sura för det så eller? Det här känns ganska...
som